Hey, ¿quién está? Sosa. Hacía por ahí como ahora hay gente pluf. Aristotel, kiffe. Va? Aristotel. Det är en jävla massa guld. Ja, som till vatten. En fågelstaty. du borde komma hit. Ja, bara be den grotta här till Anja sen vi kan ta efter. Okej, okay, jag kan komma ner. Nej, jag kom upp till Anja. Jag är på väg. Vi tar grottan uppe först, så går vi neråt sen. Ja, det måste vara den här sidan. Oj, det är jag. Annars ska vi bara göra så. Vad är detta här för något? Diamanter. Pengar, fladdermus. Yeah. Jag kan börja där. Oj, fick den hästa. Ja, det fanns ingenting där uppe. Det är en staty den, ja. Chest statue. Chest. Har du en sån grön så du kan gå ner och kolla? Har du andats? Oh shit! Ah, jag dog med. Ja, Ah. Ja. Se om man kan lämna kvar någonting här. Just fixa huset så ser man tänker över igen. Ja, ska bara... Kolla, har du testat det så? Ja. Okej, jag har bestämt att detta är nu statyrummet. Okej. Men med vad skyddet är utåt då? Den gick sönder när den exploderade. Nu. No. Ramla ner.
Så jag fan inte tid med säk, alltså. Jag bygger sån där så det kommer upp. Ska detta vara ett rum eller ska vi bara ha en instängd där eller? Ja, detta är säkert rum. Nej, men gör det aldrig. Nej. Okej. Varför tror du att jag är på vatten? Fan, skulle ramla ner. Jaha. Nej, det ska jag gissa. Ja. Nej, jag fixar. Vi borde faktiskt bygga om huset till guld. Nej, men tyck om trä. Så har vi källan till sten. Vad jävla kommer sådana innan då? Åh, en kanin. Ja, en kanin och fjäril. Nice. Jävlar, det är ett öga i. Vad mer? Jag har ju den kistan. Ja, det är till en boss, tror jag. Va? Om man klickar den så kommer det komma fram en boss. Vilken då? Det är ögat i den kistan. Snack, alltså öga. Är det i, vad heter det? Under källaren? Jaha, jag tror du menar i kistan. Vadå? Vilken kista? Det finns ett öga i en kista. I den guldiga kistan längst till vänster. Suspicious looking eye. Ja, du är i den. Ja, det är en... Ska vi kalla på den? Nej. Jag tror inte vi är redo. Jag har 4 bomber. Va? Jag har tydligen 4 bomber. Ja, det var en sån kruka som hade det. Vänta, vad var stativrummet? Va? Vad var stativrummet? Upp, längst upp till vänster. Vi går inte sätta sig.
Okej, vi får utvidga. Eller... Det är faktiskt en fråga. Jag ska bara... Yeah, diamond. Varför behöver man inte? Jag hittade en staty till. Vad ska vi göra? Jag bara kollar, ser vi om det finns någonting jag kan bygga. Jag går upp lite. Du går till andra sidan nu. Jag tror jag ska dit. Okej. Jävla tre guldskärm. Kommer du? Ja, hallå. Eller ska du gärna träda? Jag bygger.